Pappa, akta dig. Ja. En gång till. Ta bort peggen. Vi kör utan. Släng den. Ska du bli en sån där hård fanatisk förälder som drillar ditt barn till blod, svett och tårar? Definitivt inte. Ja, bra. Oj, den var jättebra. Slå ännu längre nu, Lennon, sen när blir det pisk. Nej. Gud, hemskt.